3, 2, 1. Start. Start. Fört vänster 4 till vänster 4 med krön 40. Höger 3, 40. Så har du höger 3, vänster 1. I Värskär stubbe in här. Etta in här, vänster. 80. Kom igen. Vänster 2, öppnar extra lång. Och nyper 3. I med nästa. Så en varning lyft åt här, nyper han. En varning lyft åt det här. Så har du vänster 3, lång, nyper 2. Här är lång, nyper 2 här borta. Här nyper han. Så. Men bra, kom igen! Vänster 4, höger 3 plus 40. 3 plus 40. Höger 3, 30. Vänster 5 med krön. 40, vänster 3, vänster 4 med litet krönsten in här. 4 ök här. Höger 3, nyper 2, räcker ytter. 40, vänster 5 med lyft, nyper 4 minus i höger 3, sten inne. 3 sten inne, vänster 2 plus här. Krönet 100, vänster 3 minus till höger 3 med krön, sten inne. 60, höger 3 plus med lyft här, med mahållan. 60, höger 3 minus i Värskär, asfalt mahållan. Stort lyft, 60. Höger 2, lång, nyper minus, så ja! Mycket bra! Nyper här borta. Höger 3 med krön, 30 här. Öppen vänster 1. 3, öppen vänster 1 i Värskär. 2 plus här, 30. Lyft höger 2 minus, håll utan nu. 2 minus i Värskär här. 60, vänster 5, 60. 2 minus, sten in i nästa där borta. Tänk på smal utgång. 80. Kom igen. Höger 3 minus här. Vänster 4 minus, lite krön, den är full. 80. Höger 3 plus, en liten krön, sten in, den är full med. 60. Vänster 6, eller vänster 4 minus, över krön. Vänster 3 med lyft. 3, över lyft, han öppnar. Höger 3 plus med lyft här. Var full. Lång krön, kom igen. Så ja. Mål för, höger 3 här. Höger 3 här. Ja, vad fan i helvete. Vad hände? Nej, jag får inte upp en. Det var lite halt va? Ja, jag vet inte. Det är knappt smutsig bilen, har inte tagit i någonting. Ja, försökt. Hur gick det här inne då? Var det bränt? Jaha, det var häftigt. Men har du några här som gick? Det finns en och annan i alla fall. Ja. Har de åkt hela vägen från Oskarshamn bara för dig? Ja. Jag tror fryser till att vinna det här. Ja, vi får försöka. Lycka till. Tack. Det var några tillfällen så var han lite låg. Den tvåan där borta vet du fan, vi kan ta den på trean Conny, den två minusen. Nej, jag kände det med. Han måste bättre gå på stim. Ja, det är bättre att han får gå på stim där, jag tror det. Jag tror det.